befinner oss på Börringe jaktskytteklubb. Precis vid flygplatsen utanför Malmö. Den ligger några stenkast åt det hållet. Imorgon vankas det andjakt och Aimpoint har bjudit in. Och då ska man såklart jaga med ett Aimpoint-sikte på hagelbössan. Alltså en S1. Någonting som jag aldrig har provat förut, åtminstone inte i jaktsammanhang. Alltså är vi här och ska träna lite idag. Peter från Aimpoint ska hjälpa mig förklara lite grann om hur det går till och varför och hur man använder S1. Rasmus från Jaktpuls är här, lite andra skärningar. Det här kommer bli skitkul. Vi sätter bara igång. Som ni ser, jag har ju liksom någon sorts kvasi-jaktuniform på mig. Jag kom liksom precis från flyget så jag har inte hunnit byta om. Fick bara på mig den här racken, men imorgon blir jaktkläder. Nu kör vi. Vi blivit uppdelade i 2 lag, eller 2 liksom, grupper. Och sen blir det tävling. Efter vi har liksom pangat och vant oss vid siktena, då blir det en helt prestigelös tävling. Yeah, right. Ja. Alltid sjukt nervöst i början. Första gången. Men jag satt alla 5. Det är inte dåligt. Det är ju lite annorlunda helt enkelt. Det är en helt ny grej. Rödpunkt. Och det är lite att vänja sig vid helt enkelt. Du, jag har aldrig i hela mitt liv skjutit. Jo, det har jag en gång. Och det var förra gången vi var här nere. Då testade jag typ 4 skott med S1 på hagel. Så nu ska vi öva idag och jaga imorgon. Precis. Ja. Kan du berätta liksom, vad är det man ska tänka på? Eller först och främst, vad är det för, liksom, varför sitter den där den gör? Och, liksom, dra hela storyn här. Absolut. S1 bygger ju på mikroseriens utseende. Ni ser att den här liknar väldigt mycket en H1 eller en H2. Och det som är speciellt med S1 är att den har en ganska stor punkt. För att göra det enkelt för dig att hålla fokus på målet. Och då inte titta på punkten för att hitta den i siktet så att säga. Själva siktet monteras på spången. Och det som krävs då egentligen det är att man har liknande då ventilerade spångar som det är på den här hagelbössan. Så man spänner fast den helt enkelt med integrerade klämmanordning som sitter integrerat i siktet. Just det. Så man monterar den på spången. Och då kan man välja lite grann, enligt smak och tycke då, vart på spången man vill ha den någonstans. Just det, för jag har sett dem monterade långt fram. Ja, liksom. Precis. Det känns hyfsat långt bak. Ja, och det har lite att göra med hur mycket man vill att punkten ska vara projicerad i ögat på dig. Det som är fördel att ha den längre fram är ju att siktet upplevs mindre för det blir längre ifrån ögat. Har du längre bak så har du ju större projicerad punkt, vilket gör det lättare för dig att hålla fokus på målet. Så det vi brukar säga är att någonstans här, alternativ här kan man börja med för att sen gå vidare när man känner sig bekväm med det. Just det. Ni som hänger med kanske undrar då, varför har inte jag min vanliga Benelli? Jo, för den har inte en sån här ventilerad spång. Den är liksom i kolfiber och håller inte för det här helt enkelt. Nej, precis. Ja. Nej. Så här har vi då en bössa som du ska få låna under den här jakten. Och det som man reagerar på då, det är att vi har en kolvkanthöjning på den här. Och det är man ju van att se på kulvapen. För där har man ju ett sikte som sitter högre upp och därför vill du ha en anläggning som är så bra som möjligt. Det är samma sak med hagel egentligen. Bara det att de allra flesta hagelvapnen är ju då anpassade för att man ska då titta ner längs med spången. Här har vi ju siktet som sitter lite högre upp. Och därför ska du ha, för att få fullt kildstöd, så ska du då titta, så har du bra kindkontakt och så ska du då... Fast du kommer 1,5 centimeter höger liksom. Ja, men precis. Ja. Så det är anledningen för att den här sitter här på. Ja. Och det är viktigt att säga att när man då köper en S1 då titta på
hur din kolv ser ut så att säga, så att du hamnar rätt. Hela tanken med detta är att du ska ha en lätt och smidig anläggning. Båda ögonen öppna som alltid. Så man ska inte liksom försöka leta efter siktet, utan det ska vara naturligt när du får upp vapnet i kinden. Det är ett av mina största problem med hagelskyttet, och det är det när varje gång jag går med instruktör så gnäller de som fan på mig på anläggningen. Jag slarvar och jag har för bråttom och jag kommer inte riktigt, och så bommar jag för jag liksom kommer för högt eller för lågt eller du vet. Alltså så att det här alltså ja, det är precis som med kulan antar jag. Så länge du ser punkten så är det där du träffar. Ja, men precis. Och det är det som är fördelen med den här, är att under de jaktformerna där man kanske ligger i gömslen, vid gåsjakt till exempel, eller om man har en ganska stressad anläggning, så bara du ser punkten, då vet du vart du kommer träffa någonstans. Med det sagt så ska man inte titta på punkten, utan det är jätteviktigt att ha fokus på målet när man skjuter med S1, alltså mikro S1. Så det är lite kort om det. Tävlingen känns det lite sådär, i alla fall mina vinstchanser känns inte så stora. Det är en hel del skyttar här som är bra mycket bättre. Så nej, jag hoppas inte på någon vinst. Ja. Okej. Ja. Grattis. Tack så mycket. Tack så mycket. Men alla sköt ju bra, herregud. Framförallt jag. Du sköt jättebra. Ja, tack. Fast inte. Både jag och nej, mest nej. Som jag brukar säga. Nu vann ni stilpoäng i alla fall. Ja, tack. Såg jäkligt bra. Ja, det såg bra. Ja, det var skönt att få träna lite igår. Förhoppningsvis ger det lite resultat under dagens andjakt. Nu är vi på plats här. Börringe kloster heter det här stället. Och det blir fågel enligt jakttabell. Alltså, är det lovligt så får vi skjuta. Jag är fortfarande mätt i magen sen middagen igår. Vi käkade middag på Aimpoint Headquarters. Deras fantastiska restaurang och deras jävligt duktiga kockar. Inte dåligt. Nu är man faktiskt peppad. På riktigt. Fan, vilket jobbigt gäng. De här jävlarna skjuter så sjukt bra. Jag kommer inte få en enda fågel på mig. Här kommer snurra hålla på. Kolla nu. Så jävla bra kan man liksom. Nu ska vi stå en stund så tar inte den normen. Inte dåligt. Styrelse redo. Det ligger en hel del fågel redan. Första bruten. Det var ju skoj. Det här är riktigt kul faktiskt. Ja, men jag har väl skjutit en 15 skott kanske. Och
Jag är helt säker på att jag har fällt i alla fall 5 änder. Men ibland är det liksom, man står ganska tätt där. Ibland kan ju man skjuta en själv och grannen samtidigt på samma fågel och så. Så att jag är inte supernöjd med mitt resultat, men ja, så är det. Jag ska plocka lite tomhylsor här. Jag kan inte lämna en massa skräp på marken efter sig. Okej. Ja, bryter vi den. Jag sköt bara en anka. Gräsand heter det. Men ja. Ibland stod man lite bättre, ibland stod man lite sämre. Jag stod inte jättebra idag. Och det första floget liksom, det flög upp 500 änder. Det var helt, man blir som en bortkollrad liksom, rovdjur. Man vet inte vilken man ska gå på. Men det är jävligt kul. Vad häftigt det är med att se hundarna jobba. Ni såg nya möjligheter. Förra var det lite knepigt med... först kom det ett jätteflog. Sen kom det liksom inte så mycket mer, åtminstone inte på mig. Så jag fällde bara en ande förra såten. Och nu är det nytt vatten. Man hör ju hur de ligger där och kväker borta i vattnet. Alla skyttar håller på att positionera sig. Vi väntar bara på en lång hornstöt, vilket betyder jakten är startad. Flera korta betyder jakten är bruten. Kolla vad duktig du var. Och du också. Det här var ju skoj. Det var ju så här långt. Alltså det var inte allt på en gång direkt när man kom, utan det liksom kom hela tiden. Fågel, dörrfågel. Alltså jag tjatar om det här, det är så fascinerande att se de här hundarna jobba. Så där bra kommer jag ska aldrig bli. Hon är bra på annat. Typ ligga på rygg i soffan och bli kliad på magen. Det är hon jävligt bra på. Hon är också bra på att hitta vildsvin och hjortar och grejer. Alltså jag är helt obscent mätt. Nu har vi checkat plommonspäckad fläskkarré eller en grisahals som de säger här nere. Och kladdkaka med vispgrädde. Nu, 2 sorter kvar. Nu kör vi. Fick till ganska bra faktiskt, måste jag säga. Fick några rejält fina träffar. Och stänger vi av kameran. Så. Det är kul när det funkar. Det är som det heter, stor vattenpassion. Dagens sista. En rejäl grabbnäve med
ammo i fickan. Hoppas det räcker. Man blir inte så tom massa på slutet. Får det en lite grann kanske. Så, det var det. Det här var kul. Alltså, riktig drömandjakt det här. Var ju otroligt fint anordnat av Aimpoint. Alltså jag måste ändå säga att det är en liten invändningsperiod. Men det går väldigt fort att lära sig att skjuta med det här. Man måste ju lite högre upp med ögat. Den sitter lite högre än spången. Man måste in. När man väl får till det där och verkligen fokuserar på målet istället för på riktmedlet så funkar det. Då sitter det. Och det är kul. Det är väldigt roligt. Och det är båda ögonen öppna och allt det där. Grymt. Tack Aimpoint. Och tack för att ni kollar. Och vi ses snart igen.